Hej och välkomna tillbaka mina gamers till Minecraft Let's Play del 5 och jag som vänder mig till gamen, nu kör vi som vi gjorde sist. Så gjorde vi taket här. Gjorde vi så. Nu är det väl så att jag blir färdig på det här. Jag får väl hämta mer trä snart och så. Ja, vi behöver inte mer trä. Ja, jag tycker i alla fall att vårt hus går smidigt och snabbt. Jag vill veta hur mycket vi får. Ja, förlåt om jag är lite tyst, jag är fett koncentrerad, eller jag är jättekoncentrerad med att få mer trä, eller jag vet att det här inte kanske ser så kul ut om jag får säga det, eller det tycker jag inte heller att säga och kolla på när man hugger med, eller hugger trä, men det är lite viktigt kan man säga för mig att hugga lite mer. Oj, vad långt bort jag var. Jäklar. Vad långt bort man var. Jag tycker att vi går och sover. Sen tycker jag att vi ska... Nej, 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 nej. Okej, tack. Men jävla... Ork. Alltså, ursäkta, eller ursäkta ska jag väl inte säga, men hur fan kom en creeper in där till mitt hus? De kan inte väl gått upp på mitt tak heller, alltså, de kan inte gå upp från marken heller. Men nu undrar jag sjutton hur fan de kom in. Jag kommer vara lite förbannad för den där, oj, ursäkta, för att den dumma creepern sprängdes upp lite av.
Ursäkta om jag använder den här. Jag behöver använda en sak. Förlåt. Men så. Jag vet inte typ om jag använder den innan. Jag var tvungen att använda den här. Till den så kan jag sätta på att jag kan flyga. Sådär, nu gör vi golvet. Ja, nu om man väl har tur så bor i. Det är nice. Sen är väl grottas, eller är väl ingen grotta, vad säger jag. Nu är det väl, sen är det väl typ, jag vet inte, källor som ska göras. För att jag brukar alltid ha källor, för att då kan man ju förvara så mycket mer och så. Och ifall man har mycket grejer, då kan man ju förvara sånt. Alla de där grejer man vill förvara. Men då börjar vi då. Vi gör så här för att jag orkar inte så här så. Så. England, det här är inte kreativ England. Vår rent etiskt så är det inte fusk. Det var en grej man får använda. Ja, då går vi ut då. Här har vi dem. Egentligen vi gör bara så här. Aha, nu vet du vad jag är som håller på om. Jag har lite spel för det. Och till exempel morot. Ja, men det är ju nice. Jag behövde bara hoppa igenom sen.
alldeles strax klar med huset. Det är snart klart. Det känns så grämt att bygga ett hus som vi kan ha. I alla fall. Sjutton. Också. Så där ja. Och nu flyger vi bara tillbaka. Så. Nu är vi. Okej. Vad säger som att vi gör typ någon odling av något slag? Men det ska inte bli... Alltså, jag tror att den vill skoja med mig för att den vill irritera mig. Spelet vill att... jag ska bli irriterad av Harlen.
Jag vet att vi går typ över tid på än vad vi brukar spela in, men jag måste göra klart det här bara. Ja. Ja, tack för att ni har kollat på det här avsnittet, så syns vi i del 6 i Minecraft Let's Play. Hörs vi då. Så får ni gärna trycka på gilla-knappen och trycka på prenumerera-knappen, så hörs vi nästa avsnitt då. Hej då mina gamers.